Hallå. Hallå. 1, 2, 3, 4, 5, ja. Hallå. Så det ska rätt ut, det ska helst inte, ja. Han är inställd där. Och han är okej. Jag vet bara om vi är ute nu utla. Nej. Jag är ute, det följer så. Nu måste vi den här för början. Ja, så får jag bjuda Hitcharon. Välkomna till Löchen och Runavik till topptesten. Ja, heter Anna Omfär. Jag vet inte om vi kan kalla det topptest. Jo, det är ju så. Det är ju två av linjen som tänker folk i första omfärre och täljast mellan favoritterna. Så det är dagsens tester väl och virliga. Och det är alltså NSOI och KAI som törnar till och idén. Och Lien i Havaver och hitta upp av vattnet nu också lunch och färra nu kvar i löte att täcka testen upp. En är 8 minuter kanske måste vara efter till distren är avsätter att börja näka således. Och vi kommer nöjda höve bara vägen för att vita kvarjer spelarna är och som vänjarna har sett av vattnen. Och vi ska då haft NSOI-managerna av skärmen nu. Och Heimalie NSOI manna vi Hesson 11 från början. Paul Thomsen i målen. Ute Jens Johansen, Johan Trost Davisen, Froe Benjaminsen, Össur Dalbo, Clement Olsen, Åtne Fredriksberg, Einar Trønderjek, Paul Johannes Justinusen, Barer Hansen och Beethoven Hansen. Och vi kan kanske nämna ägarläggarna resten tar som sida. Bunch någon möjliga kom in sättne. Andras Ganko ägarmammaver. Så är det Per Langgaard, Karl Löchen, Jan Marsten Mortensen, Peter Hense, Peter Knudsen och Jan Benjaminsen. Och Samuel Erik Hense, vanligen en backe som kunnat nutjervänjare här i NSOI. Och motstå väl i KAI, mannas vi Hesson 11 från början. Meinhard Johansen i Malmöver, uteläggare Deni Paulovic, Ronny Möller-Iversen, Johannes Bjärstalöj, Potl Kletsker, Hörtur Askam, Jakob Andreasen, Boris Dorslak, Semir Hatsibulic, Johannes Kalsö Danielsen och Ole Esteinsson Olsen. Och ägarmän Christian Johansen, Jalkrum Elter, Kristoffer Jakobsen, Steinbjörn Olsen och Johan Högnesen. Mitchell Thomasen vänjare. Ja, Johannes Jakobsen, en topptester kunde vi säga har varit det också tydliga för att ta som topptester, men och vi höra kanske en kring omakon att här han ratte höjren och Vihalsfalchen. Här Stev faster trommoslatter från kanske också det här Vesperlette och klackskingarna skulle känta illa om Paris Eisen för att vara också välmanna här i Löchen. Ändan kalta sättna parten till bytande kallt i veckan, men också annars också gålösen där att spela fotboll, Johannes. Ja, det är vinter, syndra vinter långt det var till någon, men och bytande kallt som du säger, men jag har inte att arva så ölen men om man då spelar ska man se undan vinter någon kolla lägga trusta så kan det göras där för mot där måste så lyckas på så. Men det är inte så att det är så katastrof över det är fitta vinter och det och himmelatra så har vi två fräldi som att annars det är i större mån nöjt att här var ska man säga botten av hjörnet att detta bjöd lyckas mycket in till ganska särskilt motvind till att spela vi långkoncentrerna så att det är ett spel som kanske det kommer att bälla på från att det går så ser motvind tar vi bollen spaltar fram efter ett svärn alltså. Men spännande att veta hur där Lucas som spelar in tackla så tar det här undan och hur det ta och vad gör det så tar det är målen och så vidare. Ja. Så ja, det må vi så bara börja att få svär på.
Ja, kvart det det största som manningar som har varit till den första testen och Berlin och fick se det gå början. Så att jag vet inte vad det vi skulle vänta att få i det. Ja, det är spårning om det var en utgåvan att Berlin som utgångsstyr nog vid det ena stiget. Det är ju tvär att han absolut främste bilen till att FM hade gör och alla flest folk som har en mening om fotboll vill jag göra vid till att det är väl det här starkaste ska man säga avgörande till att FM hade. Så att det ständer långt rummen det var spels och anksvägna så att Jaunlagren är kanske inte att få små men alltså jag vet inte att det är en eller Ronaldsingen här var ju hemmavallen och så spårning om man inte ska lägga i mera läge för helt än ganska kaj som uteli mera nöck ganska vi alla men det är så att vi får svära på ta det snarare för gång men Berlin är kom otroligt väl från början Ronaldsingen så här heter en knusande serie här 4-0 och det är en trubbel allt är en very trubbel då till en dist som folk har en av sån att det skulle ska bli stor om fjärdet men kom att vi 4-0 till Ekra Sandford och kajat till klassikern och i havn mot ha på 3-0 och ja det är bokahopparen till så att det kommer otroligt väl från Brian Sverige. Vi är som vill mäta som mitten bilar till FMI. Ja, vi såg att spelare är då vi är klara att komma in av vattlen. Vi såg att där ganska här och i NSO i höllene här där standard klara att komma in. Annars är det så att det här andra like om för det här är hämta lärdagen och i morgon söndagen. Landslige för Venigarlev i morgon sur i Spanien. Då är vi atletiskt spelare det men tar inte atler usen. Bara en börjar klockan 3 som är det mest vanliga möten att börja tester. Så börjar flera nu, jag hade trutcher nu klockan 4. Och så är det en som börjar om en timme klockan 5. Och han testen som börjar klockan 3 det här skulle för jag vill hålla nu är ganska hållläger han är med till en ett med en happy watching och senast är visst den kan från testen testa vad gör någon här akta. Ja, det är hålllägsta. Det är ja emot eller emot det som jag fick veta ja att watching lägger sig 8 Hen Hansen lägger watching från om och Adrian Justinsen Jalmar så för hat så att vi håller som är det som jag vill veta ur halva. Ja. Och så kommer Lene och vattnar ner och här är rättliga fitta och Askovaron och i skoilen någon här. Det är mest asfalt som är och i såna här nutcha skoilen någon som heter Anna och Ari alltid att här var det till testerna här så här kan folk stanna under catchen och sitta. Och ja, nekvar Askovarar men här är det väl fjällvägar det är så tydligt på Ari att det är kallt i veckan så här är de att vara väl och lätten och det är så folkgarsna. Och här gänga så spelare fram vi för öron och hälsast och har en där kära under system. Och det är en så som är akta och heitast och kandidat någon etla avgör någon till FM heter här var störst det här kappingar och det som är också hovalchat här mot att här finns ju också nekvar så en äcklig hemmater kan vi säga. Vi såg att Tor Thompson i Maldon. Han var en av mest rikande spelare som är i första fotboll till sett nu Arne. Det är nästan inte fel han kör ju. Nu är han kommer åter upp på plats här han börjar här i NSO. Så samma kan sägas om Johan Trost Davidsen och Össur Dalbo. Och så har det en styrse vi från Benjaminsen. Är nästan lokaler men inte han har ju till här i Grannalänen men han har då finns att här. Så här är det spännande li och till några sidor skallta ena för lockas jag än så jag på andra mästarheten där fick ju ett för en touchdown så igen. Så att det att färja ver ju Arkanska. Ja men alltså tar lägaren då ganska nämner att flesta av de här till lägar vid öla drick runt om och här var hon FM så också fråga för vad det så som man säger bara här till frågespalt i här var sandwichvärn FM rätt stora och det är väl Eisner i Ronalds ja. Han har blivit 40 år. Ja akkurat men du vet han föll så bygga nog till det och man är vinna sig han var ju långtidsspelare i fjör du vet han viskar långt rätt och för vet man vill ha sett nu jag tills vita. Han får nog ju marchen. Nej. Det kör man över landslagsöp så man så rätt att det kanske få en eller så kanske inte flyga ju här och inte ordentligt komma normal än men ankor bilar är så. Ja.
Och här är det tack i en minut till minnes om en av stjärnarlimnon och i NSOI. Ja, så är klart affär under dysten. Kia, Puma, Kyle Hitchalik, Taxiconti, Roy, Och annars hinner dysten Jans det är ju är som börjar nu klockan 4, Skala och 6:30 är en dyster och 0 väster och Soringarna. Och så är det 1:30 och annars är det en klockan 5 och han är så och Eje hooks i mitten Everstream och AP alltid där. Ja, och det var Ja, det är jag hade den tre att han börjar nu ja. Ja, akkurat. Ja, här för vara klart att Men jag ska är väl akkurat som uppställning här och två helt unga backar alltså här Olle Eistensson Paulsen klarar sig väl och det är allt samma Jans hinner så in högra backarna. ja. Plus det att det har en riktig av ska man säga Lucho like en riktig eller näkare gossur så som halt mycket kanske kan man säga. Ja, alltså NSOI hemmalige i Golon och Svarton Brokon och KI såna erkänt blåa bonen och Skjuton Brokon. Och hemmalige NSOI spelar från till norra ändan någon sorätter till ut efter. Och klackningarna som Rena Brody Jackson på bollen fram av Stravang och här var det sån här mycket dansspelaren så de Ronny Möller Iversen som fick bollen men det är den som ska ha man det här för sparka avgrätt som släpper det och tar ut sen alltså. Det är han som tar frusparken själver. Och så är det Semir Halsipolic. Och Jens Johansson kommer i mitten. Han har med Bergen och Jens Oy. Lång sändning fram till Clement Olsen. För bollen väl ner. Och så är Längst då. Han har varit ölla sign med flatchen helt av grejt innanför men vad är det så sign upp flatchen här helt ja. Så att Glömma fick pröva att sen skottas det. Men så ganska det är trubbel tar vi första matchstation att han för framåt min och så hänger bollen liksom luften och det han bant ner rätt. Ja, det kunde väl lukt till att vintern tarvar spel någon näka. Långt då sen näkra får länkar sändigar och det är inte så lätt att få hemmar halta av bollen på en väg. Bara Hansen tar inkast för NSOI. Och så jobbar botten för näkva fair tar han för det center norrötter mot Malmö tror jag NSOI. Ja, det är en avgörande gast nu det kvar som spelar ska man säga vi vintern i Richen och att bara lite sparka den. Det får inte fungera. Det måste röna få ganska spalt några sändningar och kanske ut i borg och så kanske bollen en fyra så att man kan lägga sig upp i tandväg. Ja, och här var det så. Bollen blev center framåt till Peter väl Hansen men han var väl hilten här med det blir frispark. Så är det bara Hansen och högra backen och sänder bollen fram till Otna Fridesberg. Frispark till KI.
Ja, så jag nu Ronald Schenk runt på där myntna här att det här var liksom så förra backsätten här. Det kan nu kan. Einar hade ju under bollen och det enda kanske vi är målvärd i färran. Ja, alltså förra backsätten kör Ronald Schenk och så har det där Froa och Paul Johannes lite på framför. Ja, så det var jag vet inte bara mot eller kan spela under myntna. Så där kostar det starka mycket att kunna göra en stark block mittfyr och kanske halta klaxing från komma ut sig på stödna framför till skottrund så nu är vi sån under myntna. Klammer Dahlsen lägger botten ut till Adnan Fridsberg och botten för ut inkast till NSOI. Barder tar inkast i atträtter till Johan Trost. Jens. Iver och kvar i hållarna. Och sen gick framåt där Montelokast från B2L att en fram till Clement. Flaxinga fick akkurat till Pettersson. Harder till Johannes Karlsson Danielsen. Semir. Och Johannes att backlinna. Flatt in fyra. Läser på det här. Ja, men jag hoppas att det heter ganska like att man ska finna sig. Man får flotta bollen fram och så tar Elving komma in i fältet så är det mer för syne alltså det är ju tidigt av vintern men den får inte alla att gå i högre sjöar. Semir och Johan ser det. Och lyckas vi fråga lyckas vi eller han kexar bollen men här är så en undersynker att han för. Ja, inkast till en KV. Johannes Danielsen. Öppna spark till KV. Ja. Jag tycker det är väldigt avvärst att Öppna kommer nu till att det är här där som kända vintern som ligger in i målet av Ronald Schinkon och Johannes gott vinstra bein och här kan komma en öjla gå stöva på stor som sparkningar. Så ska jag flyta sig långt ut i fältet så är det väl så att det kommer ränna in alla samlar eller de flesta av dem och så ränner de möta botten så inte diagonalt. Eller skrått, ja. Jan Spertalöja, väl inför det. Och Malmaren har trubbelagar vi få han. Men han får inte nästa rand också, så det blir något malspark till henne så. Men det konstigt Charles Sparskaren till kanske att nu får han ju attar och det kan nog nästan vara att det är till Atlant men och det är kanske gott att lägga in i mode närmast så där affär så inswing så just spark till här. Det kanske så att det är just ordentligt vanligt pistol är där och att man måste att farmans är vi attar så här med planna på. Men också kan att ha någon spark och just nu undervind brukar så att det är halvt skott på målläsne alltså det kommer kombinationen skott på mål och inlägg. Robert Benjaminsen. Einar Sönderjäck. Paul Johannes Justinsen. Össur Dalbo. Och domaren säger att det är Össur som har korsbolten ut. Jonas Danielsen tycker inkast. Arda Kamillinjen är här högre med en. Jan Spertal lite grann ner. Och nytt inkast till kvar. Från Benjaminsen. Och Einar Sönderjäck. Tauler Thomsen har finnit bollen och till ett avstrus till Kajan lyckas som vi undan vintern och här var där mäkna att trusten så är centrerar börjar vi. Här är åter nu. Och så sänder då bollen ut att det rakt med men missar ut av bollen någon. Det var både Starsljak som späckan Fatron högt ute i borgen. Ja, men alltså nu då Jakob är närde sig. Jag väntar faktiskt Jakob för vi till dessen där att det hade ja, det har ju rätt att elbow till och Angelandsli så räknar vi att han var svårt att spela men det är det. Så är det sig också
skäger som är lukar sig permanent men så ligger och plavar och man också vägna väl att spärra att ta in landsliga veck här. Ja, 8 minuter färner, 0-0. Det är inte helt stora spel. Jag såg att det är vinter och det är närdester och luftester och längeboltar. Här är så denna goa sändning vidare från Klämmet till vi bringar den. Men klacksingarna för att stå bollen. Johnny Möller-Iversen. Så det är Jan Steinesen framme till Semir och så för Boris Starslack och Jöknon Högberg lite väl i fyra och med för att läsa och skorar. Och det var Jonas Björstad också. Och han står pura frier en fyra. Fick han gå och sända fyra. Och här hej han attlar möjligheter. Jag ser att fot hötte under han och han säger att 1-0 till Kai. Han har Merkel som har frier där. Ja, men det är fantastiskt att komma och vi snackar vi den går vind. Låt oss snacka sin fotboll men här löser Kai så här att spela under vind någon perfekt. Man spelar bollen i fötterna och likar någon som är ju framträder. Öliga gott här fick jag lägga bollen ut av kant som är pura blänker och så ser jag att det inlägget kommer så ensamma det Johan ser här inne ja. Han är pura blänker och att han står ut från någon NSU kör med så I slut inte komma för men tar inte för Kai nu som har spelat ut för att han fyrt som avgör fantastiskt jökning på det och högre heter faktiskt 3 där här vi Ja, till man säger Kai har sitter ja det står här till alltså. Men det som är mer glädjligt är att maten där spelat att man till att man gör det som rätt det här var botten i och gör ni här och så får man skattar otroligt gott loss i höger så och så tar inläggen och när bekämmer att den med kan stanna alltså mitt för mål så läser det är till sköldarna så det är inte utan så att det är helt kontra och att läsa när Mivern är liksom väck från stön men han var en pura blänker och Tor Thomsen nu ju man kör runt och sjunger han är ju gott och kont nu men här här ska man till för att Bergas horn att det var ett öjligt gott mål. Så vi Kai Brynäs så finns det då. Runt och sjunger hem och Iras ju här hänt ju det blev totalt spalter ut ju Tarja så vinst så här och så ta inlägget kommer så gör han Björstad så läser som man bara tar att drömma om. Ja, här är onkel smarre stackare spel någon jag vet inte vad det snurrar om. Det lärde bara till att det är Karl som är bollen. Ja, vi eller Citra spelar, jag vet inte om rock vi. Ja, så är det som man bara kunde lyssna. Ja, akkurat. Inkast till KI. Ja. Nej. Jo, det är bara bollen akkurat. Du drar sig kvar väck för att få att det är avgrättat så Lisbon. Det var lyssnare på plats, ja. Det var gammalt men nej. Tänk brötas, ja. Ja. Eller stöver brötas, ja. Ett labonte. Ja. Ja, gå början kört. Utelinon KI. Det var i 8:e minuten att tar lötte sig åt det här. Johannes Björstad skorar. Holly Hans Justinsen och så sänder han bollen fram här är Klämmet ensam att lära mot 2 mot Kajaron. Och Einar tar inkastet fram i hattene till Össerdalbo och så är nytt inkast som Einar reisner för att attacka. Han plattar kasta helt in under målet. Ja, helt ändå. Oj, det var nervig. Han datt ner bort vid främre stånk. Och ja. Han är ganska närmast än så över det. Ja, faktiskt. Och det har haft att tro på att få flott liv fram av ett lent och kören här var väl så inkastar sig Einar kommer väl det är så vinter så stäcker han lite inte alltid på Johannes som är inne vi här och ja, för körda snittan så är det jag vet inte om det är Sverige som lyckas jag får bara nu. Ja, och så är det Kajarner. Och bollen med center. Och så kommer bollen att det för Johan Björstad Löj han har laser. Ja, det cyklar här i vägen så NSO.
Ja, men alltså att det är en stor målmöjlighet här och det är att det är i centrala här i midvärlden här. Större vi hade någon att och var inte till en målläggare. Ja, ena men det är ju att Omsson är rinkar han för upp och han vill ganska köra bort akkurat där han fer men det tror på att få han så att säga. Akkurat där att han är vär och här är Jans knapper och är honom och är det är omräpp i han för korset till 2-0 men ja, han ger oss vi så runt och sen att när inkast och så kommer det en hampeliga stöv vi här och tar till honom. Så men det är ser att han inte bara fram men hon fer så håller sig att han inte först några fer och så Einar vad rocknar vi efter korna till Malmö och här. Ja. Ser jag som sarmölagan här då. Och det är öjla tatt vi att kollektion 2-0. Men det är alltså trubbelagen till Einar i här för att botten är ganska synd trubbel att med dem hur man ska och lägga för neck 4 till han att vinter ganska täckna in mot Malmö chans men det gör ju så chans för när och jag för öjla kvickare att kunna läsa så stövna och så söka botten här och ja. Hardpoint. Ja, bollen kommer så ner detta ner av mig i Ångstane och en så gärna är någon Pauli Hannes ska sända han ut till Adnan Fridsberg. Och han färran vi hade någon framåt till vattnet och änden är det att han nutcher vänsterbacken kör och in kör bollen ut till Olle Paulsen. Så häver en så inkast ur högra borre och till är Adnan som vill kasta. Ja, annars Allegla lägger kör Ronaldinho är väl 18 Fridsberg och han har lagt sig ut i högersjö här han spelar mot till Oreinta Ola Estensen Paulsen här som annars klarar sig fint i hamnen som första ska man ordentligt det men vi har inte ordentligt se 18 finns näka att arbeta vi här i mot till tan ska man säga det parameter. Men det är ju inte till kajarna här var vi månader maj av bort. Så det är Jans Bertal Löj sänder bollen in bra Stein och han lämnar efter om man vill läsa en kvar och lägger det till Boris Storslax lägger fram vi här. Ja. Så färre än så gärna stäver någon Pauli Hannes han räknar fram ett mini och sänder han ut av. Seriöst som än så gärna här av så trubbelackar vi modvind någon ettla i hela tiden. Ja, varje spel någon ettla. Ja, varje spel är särskilt halt det alltså där kommer klaxingarna kommer två helt stora målmöjligheter och faktiskt center kan man säga center skjutsskott så ut från en väldigt svår match jag Ronald Sinkna. Nej, men det är grejt att det är klaxingar som har varit i Åmarna och kosten är av vinten och ska inte kunna säga men när är det väl men jag har alltid eisen att det var i flesta förspalt skilla gott och skapar faktiskt väldigt möjliga. Så att Fridsberg kan gå sen till Rom Össur Dalbo för ett bollen i vänster med. Så kommer Einar fram vi så snärrar han bollen i 4. Klaxingar får ju ordentligt i tar rotan ut skilla gott men Bro Benjamin touch efter någon för han. Så är Fridsberg till en så gott ska alltid där från Fridsberg. Froe han måste stretcha sig kvar lite för att komma fötter att det han är den närmaste där som. Ja, annars kan det bara Arns Fridsberg se kommer se att vad men det Nolje Västra har lagt sig 8-1 mot Soringno. Ja. Och står nu i hamnen hopp Wujigre fram i sätta att Tarje kommer nu. Vi ska sätta alla ut mot det. Adnan Fridsberg känner så klarar vi Fridsberg. Snärar han väl in 4. Och bollen mot färgenätet. Det hade varit ganska akkurat att rätta släja skottet. Ja. Gav en länkan på. Ja, men det var fantastiskt Fridsberg alltså det var ett matman skjuter boll alltså in ut om den åtta. Ja, upp i akkurat och här spurningen om här var en ska man säga rymlig hur han ska man säga en gås matchteknik och han går på sin och då kunde rockna det så det synda så ut och här öjla tatt vi att det här kommer till komma och ska man säga gå på sig och få så sjön det så första hattaspark i det där. Ja, Barer Hansen ska tacka Fridsberg för NSOI. Barer som Usuntoj spalte vi Vujcinche och Alanslinon som högerbackar. Vi har vidla vinna sättna eller hemmadest mot Grekland jag sen. Nu är han här i Ronavik. Han sätter väl i 4 och här ständer Pauli Hannes Justinsen. Färsch ordentliga
Eller är det Clement, ja. Clement, ja. Ja, men får inte han arbeta lyckas med utifrån och så prövar att styra bollen in i mot mål och tekniskt trubbel detaljer men vi söker och vi vet att det viskar runt omkring och det söker frispark att in 8 sekunder och så två en ordentlig boja och så denna rundarskingar och klaxingar in här och kanske och få i rundarskingar så kommer in och möta bollen där. Det kanske inte räkna vi här så men och hade man sparkat om att det är det med närmast sånt på satsa klar som löper upp arbetar mot bollen sin tror fra och röna så styr den in men en öliga trubbel teknisk detaljer på sidan men himla så för är blir ju så att välja kanske så det var så att man sparkar annat att man måste göra ting kanske i första lutsen till trubbel att någonstans. Normalt blir man sagt får bara att kul i video så hoppas att akkurat händer det ja men det blir mer invecklat än nu. Ja, här är nu jam minuter kött Farner och här är alltså och jag 8-0 målet kom i 8:e minuten. Johannes Göttal gör det här så är det så som ligger fram vi och tar Reina. Peter väl lägger bollen åt till Paul Johannes. Einar Trønderjæk Wisterman. Paul Johannes åter. Så det är Jens Johansson. Johan Trost. Och Barder. Så siktar han fram efter. Här är det på i början också Sten och rotar upp. Och tar första bollen. Ronny Möller Iversen. Atlarna så till både starkt och så kommer Einar vinner bollen. Assur Dalby ligger fram vid med här i resten Johannes Danielsen. Nytt inkast Lennon så i. Paul Johannes Ferran. Så det bättre väl. Jens Iverom till Bar. Bra Benjaminsen, Barder. Så en hösändning i Brostein. Assur röcker upp efter någon. Men nu är det ändå så lyckas som finns ju bollen att gänga mittel så inte har vunnit sig några meter fram. Ja, det är faktiskt första för i som destinerar runden som har klara varva bollen. Resten jag stannar 28 läsen där. Nej, men resten där har klara tror jag kanske lösa några andra vet inte jag börjar vi var kvar öl och agrutner. Men det klarar ganska inte halta runden så halvt från färden alla samman disten tökna så att första löten hade lyckas få spalt bollen alltså inte runt där. Men det är ju lite mest öl trubbel ganska och allt jag har gjort att öle gott arbete och vi är så vintner där från framåt laxa framåt av vattnet och så att Ronny sig inte har finche den halva vattnet att spela så ska man säga gratis framåt. Så nu måste stryas för kvar Elving i hög och tog inte eller inte väl som inte vill inte låta dem att det är back för någon annan där att få spalt bort på sina mitt. Och annars mål som vi känner inte spelar. Det är inte mycket alltså vad människor skorar mot så någon han heter Silish också, kul Silish, det finns jag kan säga. Jag måste säga att jag känner men han är Ukraina. Ja, gott spel känner så. Assur Dalby på botten av mina. Så det Jens Iverom. Barder. Den stund framme till Atna Frisberg. Nej, här kommer det snär under för en halv mitten. Ett lättare Ronny Möller Iversen som då är så en lång sända kast om att man kör så. Och en så är Nas Backlia i för att få bollen gänga bättre och kan gärna kanske backa eller lite där. Spel ju Jonas ut. Här blev inkast till NSOI också framåt och KU halvnen. Och Atna för ut att kasta. Och inkast för att komma nu. Och bollen för hade och han måste färja målet men det är kanske vi ska måla isna. Ja. Ja, han fär rymliga långt och åt ni snö. Då tar av Einar vänster och åt ni högra kastar en färd längt. Men man kan se att det var en jag tycker att det kommer Kaja som heter den i fyra. Hade en som var i nattläge kan man säga. Ja.
Och för inkast till KI, Jakob Andreasen. Sender bollen väl fram i bröststegen, men här är Ungen Orgland som... Men det är också tanken öde går till Jakob här. Du kommer center ut i bord här, men det är kul att han inte söker bollen där sån här på. Är det den som över sig, ja? Han skulle sökt han rundnetas bollen och det var en boll som kom kort in till en närdistans, ja. Det är bättre att få bollen in från synen att det är sån undervinden nerstenen för det ganska balans av vattnet så. För det bara han kunde sökta med större mål. Ja, gott arbete Torre här. Helt inne. Utspel från NSU Malmö. Och Lakshinkar är där första onon, det var Jakob Andreasen. För Polly Hannes till NSU. Åtner Frisberg. Och han får frispark. Ronny Möller Iversen kröcher han. Från Benjaminsen. Johan Trost Davisen. Warner Leafell var åter nu. Han har spalt samman i Happy några år och Landslinon. Nu är det åter här igen och så. Ja, gott spel känner så, men alltså missar han färst hemma åt honom. Så är det inkastet på avgjort. Johan Steinesen tar inkastet och så kommer bollen helt åter i brottstegen kör en så och här har man så bollen. Ja, men alltså jag alltid Ronaldsson har Manchester alltså vi spelar någon ska vi ut över till någon och kommer till ankrar hamplast över ganska sällan att han har inkast hotna spark. Men jag visste ordentligt över mentor att kanske spela sig alltså i öppna spel ja och det är väl så att vintern har där någon plus det att klaxen har öle rast ganska sälja förra part av sån här första 5 någon att Sverige för där inte har det inte har plats till att spela fram men det som det ganska blir att linka eller det syns ganska kallt ligger lite synd till långt att det är inte så shorter att flyta allt fram just för att lägga truscha som så ganska mycket ner rymma gott plats och inte någon press och så man och vi bottna det försöker få flott spel långt fram här så känns det en Elrin från Jan Troster som kanske skulle vara följt alltså det bättre lagt att det bättre till rätt för för glömda dem näst. Men annars är det mens ja det tror jag som kvar här tar möjligen som kvar hade jag stracka som till långt mitten nu. Semir Hadzibulic. Så binder ända ner kvar i midvattnet också väl samman. Så längt spark. Från Kajan helt fram till både Storslacker och Marleser. Oj. Ja, men nu så jag att visst nu så har det snackat något om så Erlangen en bit fram ett vattnet undervind men Erlangen är name nog så kan det göras vanda mycket här och allmänt att jag skulle bara hela bollen på Torgen och en så mål där. Väldigt länge boll feras länka vi och så att center av shit jag skulle läsa ner faktiskt han skulle ha för några kraft då han ska bara killa på mig men det är alltid trubbelagar. Vad är det som är galt här halt här och där runt spelare i varje ja det får lägga på längt mitten och istället för kanske att backa det eller kämra kanske renna hit vi nu så kanske spännande och rengstöv att det lite som tattar på så där länge bollen kommer att renna i mot Kajman helt en sån äkna att ta så bollen kommer att det är kanske ölla trubbel att liksom läsa av ord men det är faktiskt tid för vi kunde se att det ser inte ordentligt ut att hänga väl samman mitt för här Ronaldsson där. Så alltså målet är ju fatalt kan man säga att det droppspel som där missar bollen då vet man och så färdas sen att Bayern Jonas Bjärstalöj han lankar till men tar fram skott är bänt av målmannen men ja, men han ska skjuta här är inte trustad nu han är mitt för mål och han är så han är synligt väck men han ska räna och är han helt ute och synar så vet jag tror jag så tar det Berka men kanske första längst skulle du där så här du kanske svär nej och klaxingen att du har snägg på det akkurat utan det kommer till ska man Malmö eller är det väg
Ja, släcker halver tog med färgen här av förra halvlek i Ronavik och bara säga att det är fullt uppe på den Larsla till KU som samman om tid har varit vivlotan och ja, hever ju alla för en vara mera vanta mycket alltså. Ända så gärna vill ju man hals bäge tvär och så jag för här i förra halvlek. Så att så är det en runt att sända bollen framåt och ta rycka väl vid hallen från Betevel åter och så är det Atne Fridsberg som rör sig vid en skotten. Men bollen jag tänkte så vid någon hotmanspark. Ja, alltså jag hade kvar har haft väl det här var så Mali här och så Johans Eisenberg kommer i mitten av atleting här. Stor man och så jag den länken så länken sändningen här Jules kommer och faktiskt ska kunna göra avgreja det stövna liksom bättre och här trycker rättliga stora Malmölägare heter så finns ju Mala på nej. Nu är det så hotmanspark till NSOI Atne Fridsberg. Folk in i under Malmö. Nej, backa jag vet inte så kommer det. Ligger väl. Och när vi hade varit den närmaste vi då vara. Jag vet inte ordentligt. För hade man ja här han kommer in alltså Öster han ligger otroligt väl hade man hade varit som Malspark men ligger otroligt väl och alltså så jag här och från så skulle ju Öster ganska rakt han har bollen lite som det bättre så får han inte han är bant innan för ska man se närmast stånk här och så jag hade något som att det stämmer och jag väl skott knall här. Så jag håller Öster så här ja bort ja till så att det kunde ju alla för honom. Ja. Han ska bort i alla röda tatt på man ja. Jag hade ganska största Malmö där Charona Schinkna. Det har haft så stövnar här där bara manglar att onkel får alltså lägger man fyra in i måltegn ganska. Vi såg att det Fryspark och Anna Fridsberg som kom in här var ganska manglar gramlagen att föra vi dessförakt in och vinna. Akkurat och här var det ganska bara kläm som ordentligt sökte bollen. Du tänker på att det bollen som inne här var så ska det vara helst vara en 50-50 här och men det står ju det är väl största manlösning här till och det som där annars har skap Ronaldsson till att han har Fryspark inkassa att det är inte ordentligt spats till näka en va. Så får där mål färgat all upp och Kajan får inte ta Fryspark som tar Atlas här. Och så då Bader Hansen räcker om mig något botten. Sammanspel vi Atne Fridsberg. Så skiftar där så igen. Så där Einar Tröndajek som för fram till vänster med. Österdalbo. Så Fryspark. Både Starslack, Petteran och Reklian. Och det var Arthur Otten som för iver om att skjuta. Ja, men helt det stövna nu. Vilket skulle ska ju välja är Stidlas ja och tar den nog så upplagt att kunna lägga en liknande boll som Otten lägger och han gott när långt in i vattnet och så skulle det bara renna in vid färre mannen in i det. Ja, nu får det så Jan. Otten så gott ut väl in för i åter. Och Kajan är första av bollen och men det vann det för att han kunde ända bollen kan ända net någon så finns det kraft och skott någon inför det. Där kan man köra bollen rätt så kan man beina i nätet. Men så Kajan har varit sån grammar och i närheten någon in i måltegnen en så gärna här till alltid. Ja, det är det part men jag tycker att Ronaldsson är där för fire som kanske är farner in att ta kan liksom det nu. Ja. Och så är det hinner någon och ja, vi såg att åter här Jonas men Hetta kommer så i luften men det är försiktigt närmast. Det går det för länge att äcka så. Ja, vi verkligen att det ska näka sen innan att närmast och tycker att man kan kanske inte det kan nog rätt fall det. Så där Kajan så räna blått jakten här i backlinjen och ja. Har vi inkastet Stein här nu. Och Jan Steiner och så är det närmast av bollen här och Einar färs på bollen ut och Brosteinon så är det Klämmen till Pauli Hannos. Upp i atterna. Det är spännande så jag sett någon som ända så i färdigt då gack nu där under vintern. Det är nog så tungt ganska spela så hös. Fråga till Atne Fridsberg och kan han en lång sändning över om till Österdalbo. Oj, att han synd. Nej, här hade just alltså en perfekt älring för Atne Fridsberg. Vi åttar sig av fått när hon ligger simpelt den helt fantastiskt. Du tänker på omsönar vind och allt det ska Atne råka ut. Och bollen ligger bara perfekt till Öster ute
Vänstra borre men pröva att gå fyra men Men är Östervänner spelar lyckas som vänster med in. Jag tycker alltså Kajan efter ekvile shot. Börja så det bara störst lack för botten från Jan Spartal. Att backarna högt och väl i fyra. Och han rackar akkurat att köra efter botten. Tjejen Chadamon, Ronny Möller Iversen. Ja, nej, nu imot till Öss Dalbo här så tycker vi att han hävdar bäst in känner mer centrala. Ja, men här är Clement Olsen. Han har ju tagit loss till att länka. Men det som kom till vara, det var mer till att han kanske la 8 för som jag touchar. Det som Peter väl ligger i lötningsspelare. Det är ganska passar honom väl, men alla flesta fotbollsspelare har prövat så alla har bara prövat smalt högre och vänster och detta försäljare. Men det här är så Jan Benjaminsen som kanske ofta gör spalt helt här rollen som Öss. Men jag tycker man häver Öss inne till att han är en som en målgörare kan man säga och kanske kan han så stola Clement mer men så krävs det att han arbetar mer kanske inne i vattnet och samtidigt kanske skapa plats för Einar som kör vänstra backen från vi och så vidare. Men jag hade inte sett här så ölen i det här men det kan vad som säga så just att du gör så att alla kommer här av bollen sen mer. Ja, så den ända så efter han var för ett time här att ska Einar rocka det. Nej, Ellen för Jens är hon är förvånad här och det är samma i stöden framåt om den här ta och Österfärden där kan alla botten från Atlantsberg här alltså ta ska man alltså taggarna vojar vi ståle men det är skjutsfile som är öliga strånar av vidare som helst skulle komma fyra. Men jag vill inte himla att du spelar ju hela fotboll så åtta akkurat och runt all där. Ja. Vi har en kast. Och ja, så är det sen till Chubank. Och Kajan tidigt fram vi ser att han har hållit stövna. Och Eknar i halva. Då lägger bollen helt att till Maynard i mål nu. Så det hörde. Jag hörde för bollen från Jakob Andreasen. Så en lång sändning till Jan Spartal men han här kom Einar i mitten. Paul Johannes under tröste åter till Jens Johansson sänder bollen med innan klaxingarna på han. Här är Semir Hasibulic och så kommer Paul Johannes igen kontaktar tackling ännu så gärna vinna bollen och Semir kommer att fria där. Jan Spartal lyckas KOI han har mål lägga på vänster och höger. Och så rör han Möller Iversen längt om för målet. Men Kajan är mera beinleis i sin spel. Är det beinleis? Vi vinner den bollen med väl här och tar en 4-5 man som är fram vi och så finns ska han helst lägga mål för så ska vinna bollen här och så kör vi och så vänder den fram efter är 1 2 3 Iversen för här ja och tar i ut stöv faktiskt så. Eller ja, men men här kanske ska han skåta över som bättre och då att kacknuta att han omvänder som är det behövs inte lite så eller nej det bara få lägga sig fiska sent som bort och så plocka till och så hjälper vi inte det. Ja, vi det har varit touch om något efter ja förra halvlek. Och här är det alltså 1-0 till KOI mot NSOI. Här är Gower höjder kring vattlen. Nekor Askårar kommer till distan. Så annars är mål kommer in det någon har vi att 2-1 mot Vojtjens i Havn och Soringan har Jaun mot 0-3 väst. Skala 6 där här framme i Småläst. Ja. Ja, här är det så en KOI-spelare som är ganska slickad där. Ja, det är ganska Semir, ja. Finns en snott, men jag huxar han för att komma för trötter. Han spelar center. Ja. Ja. Ja, som sagt, tror Dester börjar klockan 4 så här för att hålla om knappar 20 minuter. Och i hand börjar där klockan 3 så här stittet. Först minuter allt jag ska och 20 minuter efter att spela. Ja, då visste det inskjutet John Fredsen kommer in det mot KOI som över lagt. Ja. Här är det Jonas Karlsson Danielsen och högra backen. Det blir rätt lätt under på här och i Gondadal så näst. Hörter han går en boll in 4 men han skulle ta det finns. Ja, och för Soringan är det Stefan Radosalovic som har skorat brottspars. Ja. Tränar de unga spelarna så värdelösa och säger landslaget så klarar sig så bra väl. Ja.
check. Där är står. Ja. Ja, han sätter ett nytt av på gång med handa center. Jo, får det största färran. Han häver han innanför det här och han får inkast här nere vid hotnplatsen. Det är Jonas Danielsen som får ett kast in till Semir. Atter Jonas. Botten kommer in i Brostein och här är det Össur Dalpo som ströjest. Färran, men nytt inkast lokal. Ja, Jonas Karlsson Danielsen. Mittlabeinene. Så är det Boris Dorslak. Hörde Raskan. Kajarner varvaita truste. Och är nu till höger backen. Han snejer här och han alltså detta där undan någon och bollen kommer väl in för det. Och Kajarner ligger fram vi. En så gärna tar Reina att halda törn. Är det under truste. Och Kajarner söker ett stövot. Och så får han så gärna ett antal halt här. Vinner sig fram av Mina. Kajarner kommer igen nu till alla på. Men nu ligger tvär efter av välen. Så nu stäcker du i spel när han har löter. Ja, men det ser ut att Klaxviken är där det mesta och i alla sparserna så vi också backa där. Jag ser så gott nog kan runt. Också näck gånger fyrs höger men. Ja, eller va? Och jag också att alla helt nu GT så vill släppa man inte vet så GT man att alltså Jonas ska i större mån släppa fram vi och kanske Einstein all Einsteinsson Paulsen ska kanske mer vara backen va. Alltså inte till Gustav Reisner. Jonas har så nära runt emot till alla. Men spårningen här om Karin skulle ha ett mål att rätta och hålla för att ha det mer än det ena att do på att man kan gänga rockna vi att Ronald ska komma öjligt ut och till det första 5-8 då. Ja, så är det Jonas Bjartalöy, lankat botten in i Brostein och här är det så bättre väl alltid som färran till Clement. Uturater, Brostein om inkast, Andersson till Karl. Efter Jonas till Boris Dorslak. Nej, det går strilt i känner så gärna få botten från Klaxingen i hela tiden. Jag vet inte man kan säga att det Ronald kan huxa att det är nögt vi om Klaxingen bara skora det ena målet så kommer där och så kanske huxa om sätt mål om där då gagnar det kanske undervinden. Tills visst att det tog jag Kajarna är dominerande. Vi får så chans. Men det är inte två som Makai hur det stunnar Ali här i förra läget. Nu ränner där efter att här Jakob Andreasen. Och så är de över fast här. Och bara Hansen i ögonen. Ja. Och är det bara synnerligen män ränner att få där att slå kallt vatten i blåa. Och domaren till han själv personligen Lars Muller ja. Så det jag ser ner till vara sån när det här och så. Ja. Att det kan grejer och det bästa är så under det kort att det kan ta hand om nu och droppa där. För framtiden i behöver så stämmer vi gör på en gång mat. Frispark Lennasøy som blir sendt helt fram mot Brostein Chakari. Paul Johannes Justinsen. Hur hova sända han högt med. Det ser ut som här Annak Ferra. Nej, han kan ska färra. Botten Fridsberg. Ja. Krynker vid botten. Tvärstand i honom. Han släpper vid botten undan Damon. Häver han en. Så det Jens. Så det Einar. Lytter han fram vi. Hade varit ganska akkurat här han att lägga håan. Men så kommer Johan Trost till Legend för botten. Visser framåt i vattnan. Så är det Attekari. Jan Spjartalöy. Men färdig botten visser. En så gärna. Bra Benjaminsen. Och Einar. In efter till bra Benjaminsen Atter. Einar Trendojek. Bra.
spela ännu så gärna så långt fram av vattlen och täcka fler men nian har i halvorna. Johan Trost till Bader Hansen. Efter Johan. Beteval Hansen, Adnan Fredriksberg. Efter mikroinkänd klacksingarna för stäv i någon. På ett lättskär här, men ännu så gärna välmanna i räknar i halva nu. Och botten för så. Ut av vattnen kvar och i hever en kast. Här är 2 minuter efter av vanliga lektöj och i fjärde halvleken. Kvar och i 8-1-0. Vi maler som Jonas Bjartaløy gjør det i 8:e minuttet. Och så är det Ole Paulsen, vänsterbacker Chakwaoi som tar en kast och han tar 1-3. Jakob Andreasen. Ole Paulsen. Varsmåtte Sevir som är här ute så nej att det är fin Ronny alltid Möller Iversen. Taurer Thomsen Ferran Lebran i målen känner så ut till Johan Trost. Peter väl tar han ner här med inne. Kajaner. Ja, det blir frisparken så i sidan. Ännu så gärna Röna Kara mesta fallet fram nu. Vi tar fan runt det senaste minuten och i vanliga like to Nico Syrde för alla igen. Och Adnan Fredriksberg vid frisparken. Sände det helt fram i jag. Johan Trost vi hade någon in långt in. Paul Johannes och kan bjuda till och så kommer där under på en annan här och är ner Johannes Kasse. Danielsen är fotlar för framåt höger med. Han får och från Benjaminsen han stäcker någon avrekulera och där blir gott kast och avväring till frågan. Men alltså han är väldigt ekvivalent under högra backen Chakwaoi. Ja, alltså här till listan så är det att han lägger vid alla så han färdig och så kommer från på tvärs och knockar oss ner alltså Anders. Vad det är klart. Ordentligt gott. Ja, det var öjla gott där alltså. Ja, det var ja. Det slärt jag halva vägen över en annan. Ja. Nej, det ska ske. Jo, det lyckas vi. Jag får bara nu stäcker vi där. Ja. Nu nog han kommer hellre han sig för lätt vi dök och så nu stäcker vi. Men som du vill snacka ganska mer. Alltså han vill vara rätt gå ut. På den nästa klaxen här vi här han vill vara Lucas och utlanda blir att. Och nu kommer det donter in det match. Ja, tog in affären är ju goda efter kvartar och lagt trät men det kan inte för det stora att pleda sånt han har varit för alla inte haft några särskilt stretcher. Men hetta frisparket ska ju alla för en tacka och Jonas Bjartaløy kvar stand klarar och hetta kan få bli något spännande. Ja, väl in 4 och bollen kommer ner in i måltiden och Kajan ligger fram vi här och efter och domaren säger frispark till en så säger han. Ja. Men hade ett så kvalitets ska man se inlägg här och där sköt jag bollen helhjärtat här och här som för något av wish of the very well är det raskast till. Det är ofta när det är som vinner så är det bollen som kommer in alltså flesta utanför så vill det men inte utan helt vis annars var formal. Men alltså det som är avvärst just nu alltså som det ser ut lödning att Bruno Singafär eller Klaxingafär till halvlagsvägen 18 Lasle och spårningen är tärno. Ja, det vet inte. Jans Bjartaløy han lanka till läsne men nej. Nu måste för att vara halvlager kvar jag löte är halvar andra minuter färden utom tar 45 minuter. Men ska vi kanske så inte kvätt tar löte jag trät. Och så distren gånger framvis. Och så är det män i hatten att ta bollen helt ut i borren här och så blev inkast. Oj. Så var rättelig sammanbröster. Jag vet inte om att det var ett händeligt avhopp att det rent i kvar annan. Ja, men det viskar alltså inte här nu är det helt in ända så fel att du ska göra kött av en inkast här och så vet inte man köer nollkast och ta upp björn här och köra skoppan och så skoppa. Det är gott kast. Det verkar som Lars Müller hur att köra. Jag vet inte är det att han lyckas med. Ja, vi ser att det är nu för att inkast här och så är det Eista Ole på ja men han slår den alltså det var gott att lycka vi att affära. Han dockar det så så är skott. Ja, nu är vi otroligt långt väck och ja. Allt är fair. Bakalor från här allt. Ja, så första
kommer han och förstår åtna och att han ska ta det enka kött och två runder så är farna av det så här är Roma Black Atro som där kommer ner till botten och så halt jag Olle kommer här och ja, först jag kom nu tog och så har sett ut att de slår ut efter match. Och det var så kvar så det pass. Så jag till det absolut okej. Och Oskarsen center åt nada vi hade ska Ja, det var klaxing ständigt. Jag visste så här. Hade gått. Ja. Ja. Ja, det var nog ett inkasset rätt så är ju smart rock nu. Men nu tror jag minuter lagt att säga men nu är det så dryck och stäcker. Hetta till resten som stäcker och i utoy. Hetta så att och så där står han ner alltså så släpper man in hitta sig ut i bojtan det kan. Det ska jag säga. Ja. Nu. Ja. Och på en vaskar att han finns det så han blöjer säkert Olle här ja och då ska han ut på Utger. Ja. Ja, vi börjar att få distan uppåt tecknan här. Och till Adnan Fredberg som är klar att kasta in. Ver kommer det. Och klaxingarna ska ut till att vända. Ja, och så var Bruksla halvleikar här. Vi löser i Ronavik och kvar i 8-1-0. Målet kom till dessutom i 8:e minuten. Det var Jonas Bjärstalös som blev pura laser för målen. Han fick han var inte gol med en annan av någon ta och bollen var sent väl inferior högre och han skallade han ner till 1-0. Och jag hade vi kunde se att vi har berget här vandrar mer ali men nästan vi överlåtan och möjligt har där då gacknut en undanvind som är här. Men samma om tycker en fullt uppe på den Larsla hade. Ja, jag hade det. Vet jag efter den målmöjlighet som här var så hade jag att klassiker jag tror jag där största ganska. Det var som vi nära stöver och ska man hinna ända när rundmarschen har varit att vi och typ ganska som det har nämnt nära för kanske inte att man gott spelat och försälja men hotnarspark och inkast och så tvåt. Ska inte kunna säga till vildarlighet i rövslätten men nej men alltid att klaxingarna har haft där större målmöjlighet och målet att ta emot efter bollen. Och det är gott uppspel här ute i höger sida och punktinlägg och en pura läsning och spelstall inne i 5 meter och ja han har flera meter från närmaste rundan ja. Vi får få en kaffemån här alltid med hållläkare men kanske vi vet vad snacka om hur tillståndet är stänne. Ja så stövnar det och disten har beworking hamma vara att vara livor här är alltså jag har belagt att working läge 8 12 för alla jag har bjärna ja och så för har nu i lötne och hindisten som mål kommer ut här västra valnon nu till västra solen här 8 här var någon till västra läge 8 och här är han stående än i gossar och disten skala han är målläser han med en skala och för 6 rätt. Ja. Så vi stäcker här nu halvleikar i Ronavik och till klaxingar som är i 8-1-0. Nu kommer halva lei. Men det är spännande att se hur så lägger färdigt. Sätten halvleikar ta eier hemmalige undanvind om så är det att vever omstövnar vid att det är samma och månen är ju väldigt större än så och än så gärna har alla chanser att komma in att i testen. Här så kör vi i entertöknan. Malle här Jonas Bjärstalöj Lejo K i 8-1-0. Vi halda halvlek nu en löte och vara efter ta och spelarna komma och gå till natter.
Ja, så får vi att bjöd Atlon välkomna atter bäge tam som hitcha och tam som lusta i utvartnon. Vi har haft provlagar vi finns utvartsparten rycka men skilja lämna han i kommer rättliga efter. Och har ganska väl denna löt ju under förra halvlek. Ja, klockan är färna 5 nu och nu får vi klart att färna under sidan halvlek. Här är Ronavik mellan NSOI och KOI. Och här är 1-0 till KOI. Och det var spännande så tja om NSOI som häver vinten undan nu och sidan halvlek för att vara mätt att lägga mera 4 och trusta KOI mer än där var de efter i förra halvlek. Och Johannes Jakobsen annars kan du se att och Malde kom och onkel Dester långt driver och kvar så som kunde göra helt stått samman om kanske det som vi vet i lötene. Ja, Happy vann 2-1 mot Wurgich Halm, Tandersen i Lever och att var vann någon i halvleken mellan våra männer och Sorningarna och det är från 1-0 till Laxingarna och Eli Falkvar det lagt på 68 och 64 minuter in i skala av 68-1-0. Ja, och här är alltså hemmamänner ur Ronavik. Att melda sig in i distan nu. Här är ju sätten halvlek. Från Benjaminsen, högt under bollen. Och så är det Hörtur Askan till KOI, foten mot rann. Och så är nyttinkast till NSOI. Som Einar teker. Atter till Jens Johansson sänder bollen över om till Bar Hansen och Bar lägger så bollen högt som igen. Här är det så Atne Fredriksberg som häver han. Reker center att rätta vid någon. Och så snärrar han bollen fram mot Brostein och Klaxingon. Här är det Hörder Askan. Hött under bollen. Bollen kommer ner här Nakamiska så Kai Halvanen. Så är det NSO Järner som får han. Paul Johannes Justinsen till Einar Sönderjäck. Ska lägga han till Paul Johannes så är det Klaxingar. Jakob Andreasen spelar till Paul Kletskar. Vi är det till Boris Storslack för att bollen visar. Bollen är NSO i Halvanen. Och Ronavik skinkar bygga upp och till så Johan Trost Davisen han har gått diagonal sändning ut i vänster så igen. Össur Dalbo fick han här och här finns han åter nu. Så vill han kringsätter av motläkaren och Ronavik kan få fälla botten åter. Han vill stunda väl fram till Össur Dalbo vänster med igen. Är helt uppe i hatten renner senten 4 och till Etna så inte tjånon när får sent bollen in under Malle och han för ut och tar över målspark till KOI. Össur Tidsman center ja, det vänstra benet skjuter här ute i vänstra så är han färdig ordentligt att gänga. Nej, han är öle gå stöv i förra laget på samma måte men fär inte bollen i 4 vi så ja, det är kanske chanser plats. Nej, det är det nog inte. Han är virkelig spela på gas. Men annars är 68-2-0 och skala. Maynard Olsen är väl lagt 8-2-0. Det är väl en öle gå börja på finalaget ja. 60. Ja, och här är det så KOI och till Ole Paulsen. Johan Trostavisen till NSOI. Sänder så botten retur. Han är där att här med inne. Så är det Ronny Möller Iversen till KOI. Vi är det till Semir Hatsipolic för botten vi ser. Lägger botten ett gör Udeborg här. Här kommer så Bar Hansen NSOI. Räcker eller fer framom men den här KOI-lägaren för fästa botten. Botten center om han med inne. Men tvåa står man här. Jakob Andreasen till femmaran KOI som är Deni Paulovic. Botten över ute. NSOI över inkast. Och där här var bollen äknar i halven. Johan Trost Davisen till Jens Johansson. Giver om till Einar Sönderjäck. Och Einar åter till Jens. Så gärna Einar. Och så en längt diagonalt skifte helt fram av högra vank. Men här rack inte Atne Fredriksberg upp efter bollen. Men här också tanken eller gå så under man kan inte lite bara spela vid små och sen i mitten med kvar som att länge alltså komma på jag liksom skriva latea värna eller varje parti jag laxig sånt så att tanken eller gå där och manglar öde lite ju att Elvin är perfekt. Ja, så är det Ronny Möller Iversen som sänder bollen fram till Boris Storslack men han ivas syndrom han är längst att lite och färdig i beina med efter bollen. Bollen kommer retur om han med in åter. Och det är atterist ner danske spelaren KOI Ronny Möller Iversen spelar stått till Jakob Andreasen
och han bandar bollen att till Meinar mål och så kör vi där Kai kanske häver avsar trubbelagar vi är ner mot mitten och en så gärna här var Lucas som teach Iver och här var det kanske att Meinar och akkuratne spelstyrande här i 17 halvleken. Nu knappt 5 minuter är det farner av 17 halvleken. Barter tar inkasten fram till 8 Fredriksberg. Och räcker det inte över botten så centrar han högt in för närmålen och Meinar man touchar sig efter botten och han nättast att få att han aldrig honom. Ja, men det är alltså vi det bollen 24 så det vinter och mer gott inlägg att när jag kommer här och så med man om bollen ju gott kontroll alltså. Och en så gärna tar Trista mer och mer. Och Barter Amina centrar efter gör framåt till 8 Fredriksberg har kommit in. Och han kvartar 8. Han lyfter han fram mot Brostein Jakawi. Jakob Andreasen fär fot mot bollen för han ut från. Så det är en så gärna som hävan. In i Eknar i halve. Johan Trost till Barter Hansen. Och Johan Iverom till Einar Trönderjek. Einar kommer fram Mina och botten. Stäcker då. Spelaren stått åter till Jens Johansen. Iverom till Barter för Mina. Han häver han högra med lite fram mot Brostein så Klaxingon och så kommer Otten Fredriksberg för bollen visar in mot Brostein. Så vill han stäcka ut Deni Paulovic stäcker den här. Det blir inkast till en så i högra med igen. Det blir typ på vägen. Otten häver han. Narskas Brostein och är i hottan då kan vi motlägga om med bollen. Bollen kommer om mot Mini åter och till Ronavic som hävan. Och sända bollen över till Einar, Mr. Main, lite bollen framåt och Brostein Jakawi. Och här är Klammen som är uppe. Snajrar han vi hade någon atterna ner i 4 fötterna och han beter väl, men inte nere bollen för ut av backlinjen och tävlar målspark till KUI. Ja, spårningen är ju akkurat när du vet väl som är främst i mig vad det likar. Spårningen är om Backa skulle skifta om halvpall i Hannos över det främsta och det är bättre på natta tidsje. Det tångas läber vi fråga. Alltså tanke på att komma där jöknen eller komma där så innan inläggen kommer så Statten som på handen så är där och kan söka in och i fältet och är häver spalta så här stöva för fram så att spårningen är om det kanske kontroversiellt att Backa just det. Ja, 6 minuter farner här i 17 halvleken. KUI är 8-1-0 mot NSOI här i Ronavik. Målet fick där tulja i 4 halvleken. Och annars är Hape vunnit av Wichinche och i Havn och i det. Och på 36 vi är 8-2-0 i skala. Och Kamar Jonas har varit Jaunlaker Väster och Vavon Hoxia mellan Norrköping Väster och Soringar. Ja, och Hindis nu väl börjar om överströmmer. Han börjar nu klockan 5, ja. AP är några i också, ja. Ja. Är inkast till NSOI och tar tycker Otten Fredriksberg, tvåa bollen in i Brostein och han kommer helt in mot måltegnen och bollen går högt av högt och så han skottar runt och det är Peter Hansen känner så han tankar till man fär inte han räcker inte bollen rejliga så väl som han som Krautest för att få en chans att skåra här. Men till helt höjligt Jan så att han har 8 minuter nu efter en så som sätter sig distan. Ja, och det är så att säga vantad det där inte kom till helt stor mål eller kan skåta sig på ett eller här så finns det runt från cirka 16 miljoner ja. Och nu ska hon ska ränas men det som är väldigt ordentligt vandra med här till det är att inlägget så är ordentligt vandra med ju inlägg för åtta här Meinar det kanske är så löst men hever kontroll av stövn ja. Och så skott här men tar av väl här har haft bollen alla som döner. Ja, och tar halda så där Sördalbo och bollen stackar ut av högra vång. Otten Fredriksberg lite han väl in 4 kvar här. Han är akkurat i halta det bättre väl som touchar sig på bollen för han inte men halda där vi hettale klarar där halta spel någon gängande såla så är det väl bara en spårgrund tog till där komma till Malmö. Ja, det är helt säkert Malmö för att där komma till. Det här var bollen så mycket näck och här är faktiskt kommit okej stöver. Här sitter bollen med kommer ut och här är det så att åtta är som mest till det att han fär för Nicol som ser luft under inlägget att säga att Betel har ankan chans att få det. Han kommer upp i vinden och så vill ta vinden och forskar han bara från Betel som inne. Här har han haft en luts inte ska man säga Mark kan man säga man kan ta kela i bollen luts in mer och då vinter bara ta det tunga arbete. Ja, man får akkurat för det. Men annars så du fyra låta låta öla väl 4 i mot under lägga perfekt älringar alltså tvärs omvåtlen faktiskt. Och det ska vara underligt om maten kommer och öla gås då bäj till Skottland och annars till gå inlägg emot så spelar det tidigt upp här. Vi sätter någon lag.
inkast till KUI och halvare NSO i halven i högra med igen och till Jonas Karlsson Danielsen som tar den. Jag vill Essunder i förra halvlek. Och NSO är nu foan. Botten kommer ner när kan mitt för NSO i halven så kappren att dra bollen och domaren säger att NSO har gjort frispark. Alltså frispark till Happ igen och säger Happ. Happ är sparkat där. Akkurat. Men KUI och tar har frispark och halvar i NSO i halven. En god stöd man nu är det uppe mot 18 kan man men här var det en väldigt skjutta så är detta en ja, detta blir väl mer till inlägg. Alltså lägga bort liksom som attroverna och så då det kan detta mittelmål och då ett tar som nu ända för den in då. Till Ronny Möller Iversen som ständer klarar. Och så helt i med höra domarna Bruksla. Och här kommer frisparket lockt in 4. Botten stöcker från Jans Berthold i förskott av bollen. Och botten till sån halv grundfångt skott på väger. Angevandiga för i här som för den kanten. Och så släppa NSO gärna långt fram av bollen. Utspel från NSO i KM Malman och varda menar det. Och botten över ut och till inkast. Till KUI högra med igen. 11 minuter farner här och i sidan halvlek. Framvägs 1-0 till KUI mot NSOI. Så där. Olli Hannes NSOI lite bollen framåt. Här är det så Ole Paulsen som fick fått något bollen och botten för ut och det är nog inkast till NSOI. Det blir teacher från Einar i atträtter till Jens Johansson. Jens sänder bollen över om till Bar Hansen. Bara Feromina i botten stäcker så väntar. Och lägger han så in efter från Benjaminsen till Johan Trost. Över om till Jens Johansson. Och blir så all öppen, sänder så bollen från sig en lång sändning, go bein sändning framåt till Adnan Fridesberg. Vi är till Bar Hansen så lyfter bollen fram i bröststejen och här är det. Och så var Julian Ervi att NSOI fick bollen i näten. Och var det Klemens som tog sig till bollen här. Ja. Alltid där. Ja. Men alltså det kan ju alla är faktiskt Elvin ut till 8 här och så oj lägga Elvin långsamt igen ja. Ja, och så är det bara så lyfter väl. Ja, nämligen. Och här är här är tatt vi alltså. Hade en av de helt stora men Elvin för det här är en kvar i två ända så är det och det ända så halva veckan klämmer till att jag kom under bollen men han fick inte ordentligt. Det blev ju som han var minst fast men det är färdig Lucas igen så är det KUI Jonas Bjartalöy. Och så högra med Jonas Steinsen framåt till Jonas Bjartalöy. Och man bröt jucken högra vänster. Och så nackas han Brostein men här är så här ändå så gärna som för ut och igen tar ströjat där nere och Jans reser åter släpper åter backlinjen in för det. Bollen ut och Brostein och kvar det här. Så är det väl för alla Paulsen väl för bollen ligger där innan Steinsen. Och så är det är nog mer än både Storslag kan räcka så bollen och dansar ut ur Brosteinen om man i hotten. Och så stannar där här en goler och en blaver och två som man har bollen. Bollen center fram efter bollen. Kajan har man framvis och så är det helt ute vid sylinjerna ankert efter bollen innanför det. Men i hotten tar de bollen då var det Brukslar inte så förra tar godiga stav in och så gånger det kött för så framåt och bollen där spelar väl samman så mitten är det kommer över Kaj i halvorna. Och så en center som bollen Raga läser här och Kaj i halvorna. Kajan är bessan ända så gärna kommer fram i näcken för att sända bollen ut till Adnan Fredriksberg. Räcker med bollen ut av Brostein. Röns med skottet. Skottet ändar in i Brostein. Kajan är då upp. Sända bollen högt upp och lågt om man har hinna halvorna. Och så är det Johan Trost som tar bollen ner och så kommer Pattläskar här. För bollen visar men han fär han detter farelt och jag vet inte om det är Johan Trost som har haft och högt bein eller vad det är. Han får gott kort för Täsne. Frispark till KUI. Det kunde bli en öjliga god stöva på styrens ner och Johans här inte att Pottjämmer och ja, sparkar så bollen väck att det kommer en lång sändning här bara kanske mer än nej spark och hoppa ner och Johan Fär körde lagt först hemma alla bollen på den vägen och liksom hoppar och så kommer Potten fotlar för vinner bollen och ut i han kommer förbi och han så ska han rönna sparka bollen väck och så fylls det gott. Ja. Men jag måste det blir intensivt alltså det blir power us det är kanske inte det världens bästa fotboll så akkurat och det är kanske omstörna är helt så kvar till det tror jag det är sen där vi såg han den här Temujus som är nice det kanske är det vinter som ja det förstår ja men emot Lomsor annars så alltid att det är under allt det är alltid bara första lägga sedan 4
Så det KOI, frisparket, Jan Spertaløy, han räknar inte nå väl. För han inte högt upp som han Vivalest attla igen, men Kajan har vunnit botten efter. Deni Paulovic, och Mijon Vötle, langar han ut i högra bord till Semir Hatsibulic. Det kan han ner här ut i söjene. Och så släpper han nästan fram igen än så göra. Här botten chansar, för fram i hotten vid någon. Bojer det falschen. Och han är i hotten att kunna vi Einar Trandajek och Einar Flash och fått någon bollen och Kajan ut där. Vad någon till inkast till KOI. Eikort här är färdig här i sättna hållet. Här är framvis inte kommer Nakamala 3, så det är en som över 1-0 till KOI mot NSOI. Och vi kan lyckas som tror att det går så tillstånd är det stan i Eindester i Liver och till Destiny kontra dalje där och här vann HP 2-1 och Uisenchen. Så är Eindester i skalan och här var 2-0 till vad är det där 6-3 igen. Och Västerö och i Vavon är det så ständigt kvart. Att Västervall va? Ja, och ett mål är kommit ut i sista testen som börjar i nu klockan 5. Ja, som är mellan Epistream och AB. Och här är det alltså som är nämnt i 1-0 till KOI mot NSOI. Och botten blir sänd fram mot NSOI Prostainon och så förra NSOI nästa och botten från Benjaminsen och så vill han fälter och frispark till NSOI. Och det var Semir Hatsibulic som fällte han ordentligt och så en god sändning framåt till Atlan Fredriksberg och han är längst där ser där. Och det var det han skulle anse att köra men ja, och hade en stöv om man säger att här ska du inte kunna vara fänkare den längst och för lite att du ser ju i rum Atlanvöklen och så ska du vara som säger en halv med rött mena. Annars är det inte för och då kommer komma en öliga gå stöv om man var ska inte rött med. Men det är inte först för så jag ser här diagonalsändningarna från Einar ett första rum till Atlan. Här har det väl här till och så att det var längst då. Ja, eller går och det att spela inte ska man köpa inte i vintern eller vid vintern att spela lika som och lättare så att mottagarna att det har förhåll till botten där på tammat och ställa få han som så i återpassarna. Så det KOI som Reiner, Ronny Muller Iversen ser att gå ränning här ut i söjne, men här ständer bara för någon. Och så missar han botten och så färre NSOI stäver och botten vill sätta framåt till Öster Dalbo. Och han ränner vid fotlar för efter bollen om han har backlinna, men han fär inte rejliga. Det här borta ur som han kanske kunde. Han Reiner kanske lägga in 4 här, han inte kommer ordentligt fram vi och han kunde kanske rätta stäcka någon. Men det var en möjlighet, men det kom han inte bort ur. Ja, trubblar ju här att bollen blir nog stung. Eller får in attrighets för ner. Men han bollen fär till här skjuter i undanvänden och så finns det och han måste sträcka sig för att få han in och kanske vissa på en som du kan se han inte har är kanske inte akkurat beräknat lite till det här honom. Så det KOI efter. Så för att ta rätt alla för Semir Hatsibulic, men här ställer Polly Hans Justinsen för bollen är honom. Iver till Atlan Fredriksberg höger med. Och Atne blir så alloppen Ronny Muller Iversen botten blir tacklar ut av vattnon och NSOI tar inkast. Polly Hansson finns fast på botten. Räker vi botten. Han vill tackla över botten ända till från Benjaminsen. Det vill NSOI helt då. Jag trösta. En i alloppe. Så det Einar inför det. Och botten så skallar mot bollen i halvt det var KOI hade som var någon med Meinart stod här som botten kom och hävrar. Ja, inlägg är där och det ligger där väl för uppe i härskinlägg och det är att ja, det är nog nästan NSOI som färran. Det var inte bättre väl. Alla är bättre då. Ja. Och det som nämnt ju Anne kanske det heter vi smart att backa att vara nu tar här var bollen nej och där kommer så stövnar till inlägg och andra. Här är mer som ska skifta in. Är det här tätt att se? Nej, det tar inte bara Polly Hannes ligger och spelar lika som den attar Mivadlaren kanske bättre kommer för här och Polly Hannes fram också mer vi luftstyrka. Ett spela ganska mer rank 4-4-2 alltså man spelar vid 2 med alla barna. Eller 4-2-4 alla så kan man gå kalla det. Ja, NSOI har bollen av Mine och Jensen finns han nu fram till Froa Benjaminsen. Froa väntar in i mikringen vid alloppen spelar bollen ut efter höger med in. Johan Trost Davison ränner fram av Mine och bollen lägger han in efter till Froa Benjaminsen. Och Froa sänder så bollen fram till bollen och kvar färran här. Kajan får han i bergene. Och till Ole Paulsen alltid framåt till Semir Hatsibulic, pottkläskar och så kommer Polly Hansson i mitten för att stäva botten, räker vi botten om Mina Vinon, fotfär framåt till botten och så lyfter han botten högre med en 8 Fredriksberg tar han ner på och tar brosta in. 2 kajar halta att någon han snöder Lutsen den första för bollen in efter mot brosta in åter men kajarna kommer att tro att få bollen vid sär
færa framåt till vattnet vid botten. Ronny Möller Iversen framåt till Paul Kletskär. Reker vid botten här mine. Centrar så Iverom. Kvar kommer här. Så är det Johannes Karlsö Danielsen så centrar han bollen högt in i Brostein till NSOI. Här är Kajan inte så väl starter. Här som bollen kommer. NSOI får fälla bollen. Barur Hansen. En lång sändning från honom om man har hinna halvorna. Och här tappar den där om man där bollen ända helt efter Brostein. Och så är efter Flatche och loften. Och Clement Olsen kan ska vara i Rengstöver. Ja. Så ser det ut till att vi får det första skiftingsna. Och det är Beto väl Hansen som för ut. Och är det Jan Benjaminsen som kommer in? Eller Kanske Peter Knudsen. Länk med extra kan. Eller Jan. Ja. Bueno. Kan nummer är snär. Är också en skötel här alltså. Ja, är det Peter? Okej. Mer naturlig vinstre vånga kan man säga. Ja. Där har plats och Össur så vi här kan man säga. Och är väl ganska inte ett så väl inlägg någon och nu så gör det att Jan Benjaminsen för ut och Lucas som vinstre vång och Össur vill lagt in och Lucas som där främst som vi var Lucas som touchar som långt det snacka om att han vill mer att på Mali och räkna för att följa sig mer i hemmen eller kanske just av inte så. Ja, 20 minuter farner och sätter ni hålllägger här för att vara hålllige nu. Framvis Anchumal kommer och i sätten hållläggen har vi så K och är framvis 8-8-0 här mot NSOI. Och jag vet inte om några bröjting är i hinon testen. Nej, inte bröjting. Nej, alltså tar jag på 6-3 vi är 8 in i skala och det ständer och gör någon hinon på en testen. Ja. Har vi glömt något test? Nej, alltså skala 6 här är alltså 6 skorar 2 mål tulja och sen hålla jag här och här är resten på. Ja, och så efter en chans här kanske känna så nej, Kai varje nu tar man allt stå. Vi håller sig i isen jag skala och nägg vinter så vi vet om det är mot fyra och undan sätten till 6. Där ska det gå så 2 mål tulja sen hålla jag. Ja. Och Ejen börjar där klockan 5 alltså nu. 5 mellan Ebeström och Apu här var sånt hänt och det var för att säga då var i Vagon här var Kjellväster och Soringar här var 8-1 och Tantestern börjar klockan 4 så han gånger parallellt vinda ner och så är Antester Liver och det var Destrum mellan HP och Wichingehavn och han ända i 2-1 till HP. Så det är så. Barur Hansen, för Romina, spelar så bort in till Froa Benjaminsen. Vi är alla på nu på Kletskär och det var frispark till NSOI. Och det är färre till frisparken. Bara roboten har kommit in lite fram och i Brostein och så är det på Kletskär och så är det Össerdalbo. Oj. Han måste. Ja, men det är ju en fin sändning från Barur Hansen ner från Lucas som vinstra backe och ja, Klam lägger han så ny till Östvik att det kommer här. Han är inte tröstad på spelaren ner, kvarmans inne vid. Stav i Alvinsen så är det Klam som heter han ny till Össer. Och man så dreja runt om sig själva här. Ja. Men alltså... Nej, inte så innan. Annars spann vi så innan om Malmö så... Här kommer och går över nu. Här kommer till Malmö och lägger den. Det är faktiskt andra möjligheter här. Vi har stor ut i Klam. Det är Eisner att han inlägger ut i högre att han kommer öla gå stöv här och lycka via skor. Så det är nummer 2 går Malmö att Jonas ska haft här. Ja. Och så vill botten center fram och NSU i halvorna och han ändrar in i Brostein och här kommer så Tore Thompson ut ur NSU i Malmö under färran. Så gippar han botten i spel, centran om han har mina och botten ändrar tjock i spelaren. Och här för så Jonas Danielsen alltid strugande vid botten, narskast Brostein ska så sända han in i Brostein, NSU gärna få affärsron här. Sända botten framåt till Paul Janus system, sen är Michelin med land och så Dalbo och tappar så är det Kai för att stå botten. Och till Jans Bjartalöj alltid och så tack för det Jakob Andreasson alltid så över om och så spelar här är vi botten och Sund Alappe. Och så blir det målspark till NSU och tar Bera kött att NSU gärna nu här vill jag halta hästen här motorn och hejta nu och nu är tvärboltar av att nu så nu man går stäcker till för att vi får avgrätt det här. Och ja, han vill ha domaren vill ha NSU Malman in i Maltaina täcker det här målspark. Det är så just och spelar upp att det NSU gärna ha bollen bygga upp egna halvan bara det bollen har kommit stått till Johan Trost. Och så Iverom är det gör Iver i vänstersöjen till Batchen som heter Einar Strandajak.
Och så långt fram efter. Här är Clement Olsen färren ena renning ut i syna, men klacksingarna är 4-0. Birja 4. Få bollen, sent han över hinna halvan men bollen är ute, så till inkast Lennon så in. Johan Trost till bollen, Ami inne och Eknar i halvan. Högre med till Bar Hansen. Bar reker framåt och vatten och narska smiden. Så lyfter han bollen framåt där, Össert Albu är färren här. Och så åter om sig. Och samma spel vid Adnan Fridsberg, så är det åter Össert Albu högre med läcker han flatt in fyra. Jag tycker som Össert finns han bara fria likelåt här i sätten det är Jan Benjamin som kommer in i mistermenen. Ja, det han ligger lyckas som Amivatlund som främst som Amivatlaren. Och här han kan räcka bäg till som höger och vänster och ta låt och i som annars händer framåt i mål. Så vinner en så gärna bollen av Kajarnon men missar han åter och Reina vinnarna Örnsunde från Damon. Det har då förresten George men här är det efter i halvvinna nu. Vinströmejen till Einar Tröndajack kommer fram av Mina. Spelar bollen ut i bordet till Jan Benjaminsen. Och han räcker sig in till bollen. Och lägger han så högre med en till Bar Hansen. Och Barer stått till Adnan Fridsberg. Adnan till Froa Benjaminsen. Froa i starten kan miska så Kai halven. Samma spel vid Adnan Fridsberg. Han fyrer i mitten två Kai-läggare. Men han tunka Chetan Kai som ständer bant Araka Brostajen. Hon stäcker sig här runt den sig att sökningen kör NSOI. NSOI är nu redan åter. Här var bollen och Eknar i halven nu. Högre med in till Froa Benjaminsen som är när millinjerna. Han spelar stått till Johan Trost. Och vi är till Jens Johansen. Och så gärna vänster med in till Einar. Och Einar sänder skak fram efter till Paul Johannes till Jan Benjaminsen. Och ännu så gärna spela väl vid bollen nu. Finna väl på en annan. Och Kajarn har lyckats som backa sin dratter. Tacka stanta mer i varje stöv nu. Men är knappare att föra fram. Ta i lösen där till tän. Men nu blev så bruksla för Frusparche alltid till KOI. Det var som botten ut till det är längst och vakt. Ja, Einar vänsterbacken är kommer och långt fram och trattar det att du ser att han varit inne bra. Och så så när står ju an och vi Adnan Fridsberg att tema helst inte komma vidare men så vill. Ja. Och botten är så här Amina än så gärna få men domaren säger Frusparche till KOI. Ja, vi har knappar 20 minuter efter att dysnon. Och jag hade 1-0 mot Renna så in. Och Kai ju Frusparska Mion Vattlen. Och Kai flyter Mara Falk fram av Vattlen nu. Deni Paulovic vi Frusparska. Lite bollen framåt och Brostein och Tjönka. Och i pottläskar tycker han ner här. Ut i syna, Jan Spörtal i alltid. Kommer in i Brostein. Och så kommer Johan Steinsen när den är. Jag vet inte bollen över 18-4. I halvtid han över dömd ute. Man spark till en så vidare. Men alltså framvis alltså Johan vill säga att det är ju så att några kan det ja ska man säga all upp sinna av isen ja så det är inte bara spårning om man vet att ta i huvudbors så för att där tänkte Ludvig och i offensiv här ja. Så jag kanske isen till att jag går uppbackning att Johan svär så är det Lucas Johan Skartan så kanske ligger lite i sin rätt så där alltså där spelar inte alltså tvätt inte hade ju arm nu men lugga väl ta möjligt det så mot att backa det är råd du ska ganska välja en atmosfär ja så kan man nästan ta det som framåt det är alltid det får inte. Ja, och KOI har bollen där var inkast och halvare ännu så i halvene högre med igen och till Johannes Karlsson Danielsen högre backen som teker inkastet fram i hotne. Här är Einar Tröndajack och här är Einar Snö Kajarnon. Här är ju hotna att komma med bollen. Där tog av man och så släpper Kajarn att backlinjen av bollen. Han räcker och sen tar han in i Brostein. Och här ständs så en så gärna räcker inte bollen först efter halta av Froe men i är efter ett nästa få bollen. Om man mot Mina och här är så Kajarn där först i halta det Deni Paulovic alltid som häver han och så är det Ronny Möller Iversen för det fotlar för så är det Össert Albu. Han blyr ner för bollen. Och så är det Johan Trost till Einar till Johan Trost åter. Kajarna kommer lägga trösta nu. Men så gärna varvade bollen. Här var här och Eknar i halve. Vill jag släppa långt fram nu. Bara häver han högre med. Och teker så Johan Trost vi och uppspelar först. Vi är det till Jens Johansen. Vänster med till Einar Tröndajack. Och så lyfter han bollen efter en sån diagonal sändning fram till Adnan Fridsberg. Men här ständer Ronny Möller Iversen. Spelar bollen stått till nästa man. Men än så gärna dröjvar han nu och här jag får fötter av bollen. Här vann. Bygger upp efter och Eknar i halve och i löpne. Och så ut efter vänstersjö till Jan Benjaminsen. Och här är två Kajar och Tanomma. Spelar så bollen från sig till Einar till Jens. Och Jens gör ut efter höger med till Bar Hansen. Bar är av midlinjen.
Så lytter han bollen fram mot Brostein Chakoi och här det Hörter första av bollen och så kommer Semir alltid och han styrer han vid hötten och åter till Meinart i malen och han tar han ner. Vi såg varje parten så var ser väl Skipar och i Gondadale mot Hape söndagen. Här tar Finke Hape så att öla tandlöst ut. Men jag måste säga att varje parten, inte bara tar attaste fyra men varje spelare som helt teaches det var också väl Skipar. Hoppas ändå så i huvudbollen och Reiner. Så det raraste händer att det vantig affär som så. Ja, och nu är det ganska nej, återkommande shooter här att fighter. Ja, vi fick åt bollen missar så blev han gå stöv allra helst men som du säger att här är det öliga utner och det är inte och mest minnas sig att nu Mitchell vi lunch han har koncept arbete men mest minnas att det är fler utskjutningar vi ja men Atlantas där måste säga Atlanten hon ser ut att halta men Sean Ronan säkert har haft tvär öliga gå stöv annars. Men så för Kai jag shot bollen och både Storslack och nej vad han loskar sig bollen ut av Atlant igen går stöv här han kunde sett gång då ett mål. En så gör ni rätter. Ja, nu är ett kvarter efter. 45 minuter för och Desnon. Och ett kvarter efter att spela. 1-0 till KUI mot NSOI. Bollen ner NSOI i halvorna. Johan Trost Davisen. Letter han Ivra KUI i halvorna. KUI är ner i här. På bollen ner. NSOI är vinner sätten. Bollen stöcker ut på det. Så är det en kvarläggare ligger efter och bollen sänder fram till Clement Olsen. Men här är det Hörter. Han är ganska lyckas starkare i luften. Och så ligger han själver Semir Hatsibolic och KUI. Han har funnit ilt i beinet ettla kvart i honom bäger och Alltid han kom ju närtast vi alla fall han också alltid att de tracka av benen med en vecka allt ja. En så skiftar Myra Falk, Karl Löchen kommer in och han kommer in för Einar Söndercheck alltid. Okej, kan se så. Ja, går gör det så. Kanske trutcher att mig värna. Men det Karl är ju mer en central mig vad like Einar Wisterba större mål. Ja, kan det därför är vill spela vid 3 men de är ganska Ja, så är Semir av foten åter och jag hoppas att han fer över han Oberker till att spela. Haltare center men ja. Men jag också tackar han visar att döms Paul Hansson flott fram och alla betla långt fram och ödlen. Ja, han är färd helt fram så nu va. Ja. Så utlandet färd ut av Mara Winstra vank är det Hansen tror. Nej, han är helt uppe. Ja, akkurat. Helt samma Clement. Det össar det här. Jag vet inte, jag tar trutcher här framme nu. Ja, akkurat. Och så är det 8 högre med och Jan Benjamin sen vänster med. Så tar det lätta spännande på nu. Och ja, så ända bollen ut Jan Benjamin sen av Mr. Wanche och han bjöd så han släpper den fram vid första så är det nasty här. Ja. Och bottren för ut och inkast till NSOI. Ja, det innebär väl det att alltså långt från helt att från bara Hansen och från för Jens Schutak. Ja, att säga nu kanske Röna där vi har gått så här att ta möjligheterna spela shootar bara och vi sänder kommer ska köra bara framåt och vart in i mode på Hansen där. Så utlatt där tror jag lite helt framme. Så det är väl här tankeligt. Jens, lång sändning framåt och vart oj, här är lunch högt med. Inte en så att det var jag har han åkte upp här. Han bara matta i 8 vär här men han spelade blint bara. 8 över annars helt brett nu eller väl men akkurat i hästen för. Nej, han var färdig långt in av att mer centralt i mycket här. När kan inte är stand Jonas från nej, jag har inte kallt det var så ja. Ja, jag drar den här. Jag visste gott. Fingrarna styrter, ja. Ja. Det har slöjt där. Här är bytande kallt här vid Löchen och Rona och spärrar här rakt i bröver. Det kallt väck någon där. Och vinterreisne. Så är det Karl Löchen känner så han lankar till. Det var när vi men jag vet inte kommer han under en kaja nej. Det var matchback där. Nej, stövan är den samma hindes. Ni kan ta där så har vi och vi ska spela för ett handelslever har vi inte väg. Här är självant 18 KUI och skala och 60 vi här är på 68 2-0. Att i framme så var hon med nivå men när såringarna och är bestämmer upp här är ankänd en nej och tar för klockan 5 så här kommer till hålla igen. Ja, så är det där med det och en så gärna vinna närmast med och så färra där under ett allop här och ta gånger hött av hött fram mot Brosteinon och Kajan är inte tröste och det kan gott vara ända genom hottans sparker. Nej, Meinart han är där. Han ströjer sig helt ut
Det ett steg så någon brosthäje och färd tämmer allt bollen här. Går 20 minuter efter att det någon Kai gärna ströjast för en tujante en flott och utesäker här i Ronavik. Men det är inte så säger att det är för ända 1-0 till en så gärna här kuita sig av Atlan Alve att komma tröja till just när det någon där. Här var bollen ägg. Men där här var tropelägare vi abbrota här starka kvar i värjena nyer havast allt. Och en så gärna bygger upp äckna i halva och till Johan Trostavsen till Barer Hansen. Så en långt försändning från honom. Och här är Polly Hannes Hackster och så kör bollen fram Rostein och så där så och var inte här Clement så ut som han blev teachen också härlig här men ja, han var inte så domaren. Ja, visst ska som om men vi så inte kvart det tanke tillbaka här till han har lagt Polly Hannes in här så kommer bollen och sänder det här och han slugar som ska hetta där nere för fötterna och och Clement här och Clement känner faktiskt han plockar av stöv här och ja, ser väl ut över halva Lutcenter. Ja. Så det bara han är med inne, känner så. Nu är det också en länka boll där. Där står där och en annan för fram från Polly Hannes och Össer men Malmö var knappt ut och fick han. Vi såg det här att det kommer här. Ja, och det är samma lyckas konceptet Polly Hannes upp här. Vi såg att ja, han helt Danny Paulus helt runt att det är väl helt att frisparka där. Och skräck. Ja. Är frispark? Ja, jo, alltså jag här bra så jo. Upplagt och till och Schalven Hallmannen utan Frostein. Det kunde vara en god stad. Så för Kajarnen nej helt tar så ett manna i Stefana kan vara lite modal upp i lä men till Ronny Möller Iversen. En så gärna är men han driver då. Han får bollen vissar åter och så är det Kai och så sänder bollen till Pottklaskar han får bollen in och Frostein vissar här kommer så Tore Thomsen ut mål och nära. Det är fint underhåll och det får nästan ja. Men så alltså den andra att vi snär bollen så kommer vi lite lyckas som från vet när bara framför mig var nu du såg in och så efter Polly Hannes styrka ölla väl här men så såg jag då så det Jan Benjamin Öland kafé han ändå pratar om men här kommer en tackling och alltid och botten stöcker av Benjamin och Jan håller så ja så jag går det så inlägg här och Pott ränner fram överspelaren här och han tampan lite sin det blev där ja så kom han till att skåta. Men kanske att det är väldigt stund här att väldigt spännande kan Ronald Synkon inte ordentligt är världen här och fått för runt i området som är mitten på miljön här. Och utskickningen nu alltså. Så den första utskickningen till China så ut för Dalbo allt här. Ja. Var det nu Peter Knudsen kom in eller? Nej, det var inte Peter. Ja, Per Langgaard, ja. Ja, för hon nu huxar jag ett försökt ut. Ja. Och fram efter men mest här. Johan Tross fram och Mivel samman med Karl här. Sätt upp till. Ja. Ja, en och så är det här för bollen så nu får det så Janka Atla. Polly Hannes över han, vänster med in. Reker fram till Vattland, samma spel Jan Benjamin sen åter till Polly Hannes. Hever han här så stäcker han och snärrar sig då åter till Jan. Och är det till Karl Löchen, men så är Kajan här. Spelar de spelen för att stå på botten. Och bollen är nog varit ute. Nytt inkast till en SOI. 8 minuter efter att spela. Men så Shayon Oliver. Framvägs 1-0 till KI mot NSOI. NSOI är här på bollen. Och det är Jens Johansson en allt och lång sändning. Han skjuter på mål. Men menar det här och häver han. Utspel från Meinarde. Han langar bollen över NSOI halvorna. Per Langgaard smakar kommer av bollen. Hatt under bollen ända till Jan Spertal Lucha KI. Reker vi bollen framåt till Vattland höger med in. Slinker han helt fram i bordet här till Semir Hatsipolic. Stått att Romse. Och så är det Jans Karlsö. Väl inför det. Bollen skall över upp på loft där till en så gärna som får bollen under Brostein och Kajan får bollen in mot Brostein åter. Han är här mitt vid Brostein kvar för han är till Ronny Möller Iversen Chan KI. För in Brostein och bollen för mittlet var. Attra backlinjen. Reker bollen helt under bollen igen. Och här var det Repia KI aktet till 2-0 och det var åter målskytten des någon Jan Spertal som är sedan när vi har fått under bollen. Ja, och är det Iversen som det har mynt. Han är ölig orske här då. Ja, han är fullt med kaffe och för öla väl och och för lagt en boll till Björstad som inte orkar för lakta men ja, så det. Och efter KI i Deutsche så hörde det kom från vi lägger bollen höger med Jan Björtal i Hevran. Björau Narskas Brostein och sätter fyra. Och ännu så gärna att han någon om backlinjen på ett fire så stäcker han över bollen. Stänger från sig ut och syna till Jans Karlsö Danielsson halvt där. Och så kommer bollen väl in fyra och han måste fick skalla mot målen och bollen ändrar i stegen kör Ronny Möller Iversen för ut och Brostein för om han i hoppne.
Och så att det fixt att och så kommer hört nej för alla pausar från vi och så mot bollen där var fått fläskar Montes finns i nätet men det var inte så nu. Ja, nu vaknar kvar i knappt upp där och under trösten nu. Ja, kanske vi sitter på kanske boja efter Ronald ska skapa den nästa stora möjligheten och här så att det är Olli här att inlägg här som Röja ja, det har point han inte för in där och så svärdar kvar att det faktiskt 2 mån Öliga går ut över där. Ja. För man ganska sitter bara och bojar att Ronald ska få komma till nästa chans och kanske för han och allt det där försälja. Poina krut så hin ända knackat samma skor här. På annan av hans när målmöjligheterna. Ja. Och så ligger en kvarlagare av Vattnon. Jag vet inte vad det honom bäger och för han är och ja, han lägger sig ner var han fru lite ner i skuldan ner till fan det kan. Det är att han själv spår storslack. Ja, storslack. Ska som Erik grejer med det. Jo, det är han alltid. Ja. Men annars stönar hinders ner där som ja, det händer inte så illa där. Det är ofta nej, nu ska jag inte jag måste sagt att just utlandsspelaren tar då lyssnar det bättre kanske det här att lägga sig ner på två lägga. Då ska man alltså efter ja, akart för också. Det blir huxat av kort. Ja. Sidan kan du. Nej, men det är ju en part kan jag spela och kan man säga att du häver en Lashley och Dwight. Och låt oss säga att där blå var ett av så han kanske inte lax. Ja. Nej, man är lov att spela tankarna. Han är i natt ska jag helst säga han är där fint. Han är där fint. Nå, spelgånger nu støttes det står runt bara går 4 minuter efter att snurra. Fina knoten och här blir. Nå, nu monter där för händer så alltid linjevärn är kommer i mitten och ja, jag vet inte vad det händer här. Ja. Hässerheiter, vet du inte. För väl. Nej, hade jag inte jag vet som det gör Ross och Red Bull och ska skonta så här så vet jag inte om ja, det ser mer ganska som ett lavert stäck och någon. Ja, eller 5 och mer ja. Deni Pavlovic. Ja, akkurat. Det. Ja, det blev så. Jag kan bli då nu. Ja, det blir rockor. Redan nu. Ja. Är det inkast lite? Ja, det är inkast till Ronaldsyngar då. Ja. Och det som alltså nu får han kors till här. Ja. Gott kors till Deni Pavlovic. Ja. Han har väldigt spelare för Kau. Inkast ja, tar man för att vara Ottner Fridesberg som tänker det. Och henne så i centrum asfalt in i Brostein så Kau. Och här kommer en länk gott inkast och tar det långt att det blir och så och så skjuter han mot målen men Oma Ferrier. Han färger sig ordentligt ratcha till toy här knappt toy Amarska toy. Och helt av Jan Benjamin sen som rönte sig men tabellen så har en ballonbotter som ligger som kava i center. Ja, men en kanske får inte ta över långt till var här. Allt som det ska vara ja. Ja, men det bara att botten är så högt uppe kan man säga. Ja, han släpper inte ligga som om man av botten vi haltar ner. Akkurat. Att simon då botten då får han upp ett. Tror jag minuter efter. Kau i ständigt la vinna här och få tror Kars kommer steg. Ja, utövatle mot en av Verilio FM favoriten hon NSOI. Här är ju 8-1-0. Och NSOI räknar framvis och så var det snär skott Jan centra stäm men så skjuter han helt rätt att han kan ända handa bollen upp och till målspark till Kau. 2 minuter efter av vanligare like här i Ronavik och det är så smått färdiga skujma. Så jag kan attla att när jag är värd att usomist kanske ta där ända om en timme här. Ja, här framvis 0-0 uppsäger av det han det skulle bli 5 och hit Mulcher Väster och så kan här 8-8. Skala på 6 där startar 2-0 på 6. Och här så fyllt det är ett normalt kom ju. Det är 8-0 till KU ja och tog en gång runt han det tog en arbete för KU. Det är bara 2 minuter efter eller halva annar. Ja, tar man vanliga tojen och KU är alltså standa till att vinna efter utövatligt det första vunnit där. Och i havn mot Hape och så kan man säga kan man vill om Hape men det också att det är 3 steg som klaxingar äckliga effekten om att ha finns ju utövatligt här. Och Serge mätar utan att här för att ändratacka brakt ju där vi är någon tojande utesekreter. Men Ancheliot för en alltid så vi på igen. Och ändå så gärna var väl och vilja vi här i sätta halvlek men vi manglar ändå här stora målmöjligheter. Så är nytt frispark till NSOI.
Och med och nu ska det vara allt fallet fram och Åtne Fredriksberg ska langa botten fram efter. Nu är det farner under den senaste minuten i vanligare lagt och här vi löcher. Och Åtne Fredriksberg sänder så bollen högt fram i mot Brostein och in i Brostein. Kajarner fister och bollen för ut och tar vi nog hattnas. Han är inte för nu den, nej. Kajarner får han och tar på han sätter han fram till Jan Spjärtalo. Han får bollen, han snäjer inom vid bollen och så kommer Kajar bollen lägger läkt åt så nu stackar bollen till Åtne Fredriksberg. Och han får in i Brostein med bollen. Björn och han snyter, nej han snyter han inte. Han får inte bollen visser. Och det är så i stegen Jakob Andreasen som ekviliga avgörande foten 4 här. Ja, det var lush nej för Klaxingar och Jakob vinner hassa duellen. Det slapp åt in om så var alla möjliga upp. Han kunde få själv och han kunde spela bollen en läsa golan där resten. Han vann viktiga tuttiga mycket stark eller bollvinning för Jakob Andreasen där. Och så är vanliga lagtöjen färden och 4 minuter vill ha lagt det rätt. Liet och skala så under på 6 vinner 2-0. Ja, och skala ja. Och här är det alltså 4 minuter efter. Tojen är färdig, men 4 minuter var lagt att säga. 1-0 till KU. Igen så gärna driva igen. Benjamin sen bryter Jack Donovan vänstra vänster. Bollen nu blir ut i halvtid. Och tar vi masspark till KU. Nej, NSO har kanske inte i no stora mån till spel där har haft det sett man lite haft nekvar verkligen målmöjligheter. Nej, jag hade vi där två så där snackar om var missguys eller bantar en min och så någon där. Det blev ju ändå ett hindras nu vi såg KU för en vecka sedan. Här var det Eisne helt tydligt att ha varit i hej bollen ganska lugga next som KU. Där skapade onka målmöjligheter. Alltså KU defensiven tycker det var väl skip över. Ja, helt avgörs. Och KU har ju helst ju pur över där så någon där. Ja, det har det. Ja, nej, två rymliga goar möjliga måste säga. Ja, där har spalt den här testen väl väl. Ja. Och så det är bollen för ut och inkastlen och så in. Och så att det som går bort där in jag vet någon att ännu så gärna i Alloper. Åtne Fredriksberg till Froa Benjaminsen till Bar Hansen. Bar sänder så bollen diagonalt fram mot Brostein och KU och här får Einar Skump inte frisparksdomaren. Och så är det Nutch sänder in i Brostein bollen kommer ut skallar ut tur att Brostein on. NSOI Per Lankort Bar Hansen lankar han in i Brostein en affär. Och så Rotter skallar på bollen och Meinar för Meinar är uppe och helt honom. Ja. Så är det 2 minuter av time 4 så lagt det var jag 3 att farner. Och 2 efter och så skulle det heta för Aureliot men alltså 2 minuter efter framväges 1-0 till KU. NSOI Reiner och nu är det rätt fram vi. Men här är Hörter i världen till KU. Han lankar bollen iverom helt ut av Tofter. Och han har bollen in inkast till NSOI Karl Löchen till Jens Johansson Per Langård. Så det Barer Hansen så snäjer han bollen in i Brostein efter. Kajarner ska la bollen ändra sig från men sen han skjuter på bollen och mätt om han för det. Ja, där får ju snäcka chanser att säga. Nu är halver andra minuter efter av långt där Leitoy. Allt som är för grupper fram i alla upp när jag tror så väl här allt där framme då. Då prövar lagt bollen över fyra men ja, stönar ganska väl spänta men den helt stora målen så inte orkar vi mot den andra dysten men möjligt att få väl lagt in lika träat och till att det ska vara om det ska vara. Ja, och så skiftar KU folk ut för målskytten Johannes Bjärstalöj och in kommer Jalkrum Estor. Här vi snackar mer än en minut framför av vattnet. Nej, men till vi haktel någon som Ja. Ja, visst. Meinar tar man spark, han sätter bollen ut av vattnet. Inkast till NSOI. Ja. Inkast till Ertice. Per Langård iverom till Karl Löchen. Och här vill han inte att varspösa bollarna fram. Och här kommer en allt för fram och mot på nej, han är för länge. Han är för länge här, har inte chanser. Ja. Och så är bara en 15 sekunder efter att han 4 minuter så lagt det var jag tror. Så spårningen är om NSOI kan få någon chans att träna i Ibe Störliga. Till shotan att han läcker att lyssna att säga utskjuter vi ganska ofta timman halva minut så lätt att säga. Så det kan vara att ta vara en minut att träna.
4 minuter i farnen nu och Meinhard han kör samma nummer efter. Han sänder bollen här ner mot Rockon. Och här ska stå i skift 1-3 ut. Nu tog in i shot över till infärn skiftar Kai Marfot. Värde kör en bjärtnat alltså för den lägger hålla mot det Ja. Ja, det kan vara det kör trumma. Och på det startslag för ut. Och till Steinbjörn Olsen alltid som ska in. Nu är Berg tog ju äga tog i färren. Ja, annars har han inte hindes någon. 60 vann och skala och 8-1 är ju gör det kan ju för att det var om och Leot och 0-0 är Aje. Och vi spelar till alla första här i Ronavik. Har 8-1-0 ända så i Reiner. Men tog en gång runt han. Från Benjamin Sen vi hade någon till Bar Hansen. Vi är den. Paul Johannes för att bollen. Kai Verjan ständer emot den. Och så är det Pat Klesker som får bollen med så kommer Otto Fridsberg för akkurat för honom snära sig då. Släpp i mitten för Kai Lager Fridsberg. Här nu kommer det sista. Det sista. Nu kommer det sista. Atler ända så är han framskott Malmar nu då för det från vi. Och jag hade Otto Fridsberg så fair så jag tar fair. Nej, tappar helst till. Så kommer Fridsberg. Otto Fridsberg. Han letar han fram Brostein. Här för allt ett bollen. Paul Johannes sagt på bollen kommer ner in i Brostein och Kajan stotar ut och Brostein. Jalker Melter för han. Lankar han upp och så var Liot. Kai har vunnit 1-0 och NSOI och utebottle vid Löchen i Ronavik. En sera flotter och karskommel säger till Kai som nu har vunnit 2 tester på det utebottle och hur fick han flickande början och i bättre delen än mannen. Här har lagt först hapen ner och nu en annan en av verkligen FM-favoriten om NSOI här i Ronavik och Johannes samlar till sig. Det var en uppåtbörn säger också. Ja, jag alltid det att det är ju vara så att omsynnar här var så att säga och vara en som man säger att det är ontan en halvlek på här. Vi hade ju kvar skapa att mer och undervinna här och så kanske det ena målet som kunde virkelig kanske vara för lite att man såg sig ut i våren. Men vi kände så alltid vi kunde tälja att var ordentliga möjligheter till Ronarsingar och just när sätten håller där vinten ontan och hade klaxingen hade i Gossus Trutchar som vi kom i förra halvlek som var rättliga stora och så hade där en tvärgåva möjligheter och i sätten halvlek. Ja, Atlantis det är så öle riktigt att ta det mitten tar ganska man kan säga vi vinterspel ganska lösen in men först och främst är det att average som Kajan och någon för lötte för det som bättre hype och som du ganska vart in jag börjar vi där har haft var ute det där har vunnit boar där har helt som vi ser noll och det är öle att tro på det styr. Och vanlig voice har inte klaxiker här steg så öle väl och i Ronavik aldrig en kallar 5 år sedan där var vinterna går på sjön och det ser man kanske i havn alltså var otroliga på för någon truppler ute det styr där var boll antal motor och där har 4 plus mål så att Otali. Ja. Andra bestämmer så vill ni där lava här mot Api och Aja. Det upp. Vi Sarajeva sparant. Vi gör snack mer här klockan gånger och klockan är näck på till Jodvartnon och vidare lite för så vi till ström och vi kan bara stått konstatera att Kai har vunnit 1-0 NSOI här i Ronavik med mål som Johannes Bjärstalöj gjorde i 8:e minuten i förra halvleken. Och Kai så start lyckas som 8 lei och om hinner det när stått att säga att inte alltid lejot och Eje spelar där framvis en goda lötiga 30 och utan det blir 25,5 och här spelar Ebestreimer och Api har en 0-0 så vi visste annars jag säger att Beja han har linje har vunnit där förresten 60 du var här ute i skala